34 beräknar med hjälp av derivata parallelltrapets maximala area. Derivata, okej. Arean till en parallelltrapets är a plus b. Två baser, summan av dem multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Nu ska vi ha första basen, så är vi x, addar med 2,5x. Multiplicerar med 10, subtraherar med x, höjden alltså, dividerar med 2. Så har vi 3,5x, alltså den här är 3,5x. Multiplicerar med 10, subtraherar med x, dividerar med 2. Här är det x. Okej, det var area. Multiplicerar vi in, så har vi area är lika med 35x subtraherar med 3,5x upphöjt till 2, dividerar med 2. Okej. Om vi dividerar det med 2 så har vi 17,5x subtraherar med en halv 1,75x upphöjt till 2. Kanske det är lättare att göra. Och sen vi pratar om derivatan, så a prim då, så har vi, vad blir det? 17,5 subtraherar med 3,5 igen då, x. Om det är lika med 0, så säger för att komma fram till maximi eller minimi, så tar vi lika med 0. Löser vi den. Om vi adderar båda led med den här, så får vi 3,5x är lika med 17,5. Alltså flyttar jag där, sen byter jag bara. Dividerar jag med 3,5, dividerar med 3,5. Så x är lika med 17,5, dividerar med 3,5, så får vi 5, vad det? X är lika med 5. Och då ska vi testa om det är maximi eller minimi. Maximal area. Då har vi A bis. A prim prim, om man säger så. Då här är det vår A prim. A bis måste vara negativ 3,5. Det är mindre än 0. Då pratar vi maximi. Vill ni prova den med x och a prim? Det går bra också. Så har vi 5 här och 0. Så om ni provar om 0, så har vi positiv där. Till exempel arean är 0. Eller även 1. Det spelar ingen roll. Och sen pratar vi om 10 där. Till exempel x är 10. Så den här är 35. Så får vi negativ. Så ser det ut så här. Så den här femman är maximi. Okej. Det betyder arean är lika med 17,5 multiplicerar med 5. Subtraherar med 1,75 multiplicerar med 5 upphöjt till 2 är 25. Kanske jag kan visa också det där. 5 upphöjt till 2. Så man räknar den. Men min räknare är 17,5 multiplicerar med 5 subtraherar med 1,75 multiplicerar med 25. Så har jag 43,75. 43,75 area enheter. Är det max? Nu skulle jag skriva här också. Max.